Jag tänkte jag skulle köra en liten visning på hur det här med Hangout on Air fungerar. Och som du ser nu så har jag igång min kamera. Och sedan är det väldigt enkelt att växla till dela skärm. Och det klickar jag bara på dela skärm-biten. Och så väljer jag fram då att jag vill ha PowerPoint-presentationen och den kommer upp här nu. Jag ska bara skicka ner en sak här. Så man kan ta och välja vilken jag ska ha här nu och då väljer jag istället helskärm 2 så tror jag att det blir lite bättre så där. Och naturligtvis måste jag klicka på den här första inledande skärmen. Sen så är det bara att sätta igång och klicka sig framåt. På det här sättet visar då det hela allt eftersom. Det enda man måste tänka på är att när man ser det hela på sin egen skärm i Hangout så är kvaliteten bättre än det som kommer ut via YouTube. Det innebär alltså att texten måste vara lite större så att till exempel försöka visa en text i min släkt är genast betydligt svårare. Så att det gäller att tänka på detta. Men som du ser här så går det alldeles utmärkt. Och naturligtvis kan man då på samma sätt byta tillbaka till kameran. Så här. Och kameran kan ju vara riktad mot scenen så att man hela tiden hör den som pratar till föredraget. Och det är naturligtvis ingenting som hindrar att man väljer mikrofonen att vara till exempel en blåtandsmikrofon som jag själv har provat med gott resultat. Och så hoppar jag tillbaka igen till den här helskärmen. Så. Och nu är vi tillbaka till PowerPointen som jag har igång här och mata på de olika bitarna här då, som naturligtvis det finns text till. Och här kan man ju se då hur den här texten kvaliteten blir när man kör ut det via YouTube. Jag tror att den är läsbar och jag har faktiskt dels gått upp i storlek och sen gjort en del av texten fet för att det ska vara lättare att läsa. Så detta tycker jag nog är ett bra sätt att göra ett föredrag på. Nackdelen är alltså, om det nu kan kallas nackdel, att alla som får tillgång till den här URL:en kan alltså titta på det. Och det är någonting som vi har diskuterat i föreningen om det ska vara en medlemsförmån och då är inte detta det rätta sättet kanske, utan då får man hitta på någonting annat. Okej, det var en liten demonstration så nu avslutar jag sändningen här.